Jag har gömt mig. Jag skulle säga god jul. Vad ska du gå någonstans? Ja, så jag gick på fel. Nej, gå tillbaka. Vänd dig om. Oj, gå tillbaka. Ja, hur vänder jag? Det kunde jag. Ja. Nu är du tillbaka. Nu tittar jag. Jag kör lite moonwalk. Jaha. Ja, men det kan ju inte jag ju. Nu har jag gömt mig bakom dig. Jaha. Joho. Nej, nu står jag framför dig. Men du, nu skulle du säga god jul. Jaha, men det skulle jag ha. Ja, just det. God jul. Ja, god jul. Nej, god jul. God jul. Nej. God jul. God jul. God jul. God jul.